Bergström. Eriksson utan nu till Marjan Bela igen, och så är det Magnus Eriksson som går omkull, och där är det straff för Djurgården. Efter satsningen ifrån Kasper Seger på Magnus Eriksson. Och Kim Källström, ja, han var på väg mot straffpunkten där, men El Kabir bad om bollen och han får den också. Ja, El Kabir har ju haft ett par fina chanser i den här matchen. Och här sätter han 1-0 för Djurgården på ett väldigt distinkt sätt ifrån straffpunkten. Detta med kvarten kvar nu. Otman El Kabir. Pustrovski åt ena hållet och högt upp med bollen åt andra.